Sen är det då de gångerna vi av någon anledning väljer generell anestesi. Man kan säga vid akuta snitt i Lund så är det kanske så att vi har ungefär 20% som vi måste söva. 60% som kanske vi kan toppa upp epiduralen på och resten lägger vi spinal på. Något sådant. När det gäller de elektiva så är det ju, några epiduraler lägger vi ju i princip aldrig där, utan det är ju spinal. Och någon gång är det sövning. Förlåt? En fråga bara på, vi pratade om att om en spinal tar otillräckligt så toppar man, eller liksom man fyller inte på den utan man söver. Men en toppad EDA, ja. Om den inte har, om den blir tacky eller liksom inte bra nog, kan man lägga spinal också då? Eller liksom man då? Det där är en fråga där vi nog, var sanningen ligger vet jag inte, men vi gör lite olika. Jag har själv aldrig lagt en spinal ovanpå en icke-fungerande epidural, men jag vet att det kan förekomma. Och anledningen till att jag inte gör det är ju att jag då är rädd för att få en hög spinal som är ohälsosam för patienten, så att säga. Utan är det något så att man har toppat upp edan vad man tycker man kan, så blir det liksom en så här, ja, hur mycket känns det? För det här är ju oftast patienter som har gått igenom ett förlossningsarbete. Och så jag tycker själv det är ganska trist att behöva snuva dem på själva födelseögonblicket genom att söva dem. Men ibland är det ju uppenbart att det gör så ont på patienten. Då måste man ju söva patienten. Men som sagt, det kan vara lite olika. Men vi rekommenderar ju inte att man lägger med någon annan regional anestesi ovanpå en fläckvis anslag på en epidural. Det gör vi inte. Sen ibland kan det vara så här, ja, men patienten får lite IV-opioid eller hon andas lustgas. Det är som sagt grad av hur besvärligt det är för patienten. Och många gånger när det gäller toppuppen så är det ju en tidsaspekt på det hela. Det är ofta lite stressigt på andra sidan skinket, för om det nu är en hotande fosterasfixi, men man väljer ändå att vi ska kunna hinna toppa upp eller lägga spinal om det. Så har man tid att vänta lite till så blir det ju ofta ett bra anslag. Men det får ju vara en kommunikation mellan obstetrikern och patienten förstås. Ja, om vi då väljer att lägga en generell anestesi, jag ska säga också när det gäller elektiva snitt, som sagt, då är det mest spinaler och några enstaka sövningar av olika skäl. Och har vi då tid, vilket man ju får ta sig även om det är de här urakuta situationerna, att värdera vad är det för patient och hur ser hennes luftväg ut. Och sen är det som sagt positioneringen, den är extremt viktig. Eller man kan spara så mycket bekymmer och stress om man bara ger sig den tiden att se till att patienten ligger bra på operationsbordet med tanke på intubation. Och sen ska man ju helst då ha patienten lite vänstertippad. Men jag tänker, är det så att det omöjliga intubationen så får faktiskt den gå före och sen kan man tippa när väl tuben är på plats. Vi brukar ju trycka i de här patienterna natriumcitrat som ju är väldigt snabbt höjer pH till icke-farliga värden. Det är också så det finns beskrivet att man kan ge intravenöst men olika sådana här syrahämmar, men det brukar ju ta kanske upp till 40-45 minuter innan det har effekt. Så att vanligtvis så är det natriumcitrat och det är ju visat i studier att det är oöverträffat. Kombinerar man det så lär det vara ännu bättre, men good enough med att det är de här 30 ml som smakar väldigt illa, sägs det. Men i bästa fall så sväljer de ner allting. Preoxygenering vill vi ju göra med alla våra patienter nu för tiden. Det sägs att om man har en minskad FRC som de gravida och även stora patienter har, så kan man genom att låta patienten dra 3, i varje fall 4 djupa andetag. Helst 8, men det är sällan det ger sig i den här situationen. Det kommer en kontraktion och avbryter allting, men jag brukar be patienten att ta 3-4 djupa andetag. Kan då motverka flera minuters preoxygenering. Så det är en bra regel. Vad söver vi med? Ja, vi har oftast pentotal, gammalt beprövat. Vi ger ju ingen opioid vanligtvis till kvinnor som ska förlösas från barn som ska börja andas, men undantag finns. Till exempel preeklamptiker eller
kvinnor som av någon annan anledning, hjärtpatienter, så inte ska bli stressade. Huruvida man ska trycka på krigoidbrosket, det är ju väldigt omdiskuterat. Och många av oss har nog slutat med det nu för tiden. Och mitt största skäl för det är väl att jag är rädd att det liksom försvårar intubationen. För det kanske faktiskt inte är tryck på krigoidringen, utan mer på larings som gör att den intubation som kanske inte hade behövt vara svår, blir svår. Man kan ju också trycka på larings och underlätta en intubation. Men jag utgår ofta från att inte ha några fingrar på halsen. Men det varierar. För många är det så inrutat att när man söver patienter som inte är fastande, då ska man trycka på krigoidbrosket efter patienten har somnat. Och sen om man använder propofol eller om man relaxerar med högdos ropuronium eller så, det tror jag går bra med vad som. Det är vad man är van och känner sig bekväm med. Och vad man har kanske för rutin på det ställe man råkar vara. Vi är ju oftast ett team kring patienten, så det är bra om alla känner sig hyggligt bekväma i den här situationen som kan vara extremt stressande. När vi intuberar så brukar man rekommendera nu för tiden att man har videolaryngoskop just för att ha den optimala intubationsmöjligheterna. Eller vanligt laryngoskop är ju också vanligt, men det får man också anpassa sig efter lokala rutiner eller vad man själv är bekväm med eller den som står vid sidan om en. Vi har sedan många år tillbaka en smal tub för att slippa hamna i situationen att vi måste byta tub för den som vi har valt är för tjock. Ganska vanlig storlek på kvinnor är ju 7,0, men vi har då haft 6,0 i många år och tycker att det fungerar alldeles utmärkt. Och sen när tuben är på plats och vi har förerat läget så är det viktigt att säga varsågoda till de som står på andra sidan och är stressade. Och så slår man på gasen och då brukar jag gasa på rätt så bra eftersom just det har en utrustrelaxerande effekt. Så tittar jag inte jättemycket på mackvärdet i det läget. Det är sånt sätter vi på alla patienter och det kommer ju inte alldeles ovanligt en hel del ur magsäcken på de patienterna som kommer från förlossningen. Så det är bra. När bebisen är ute så brukar vi ju ge en ganska stor dos fentanyl, 5-6 ml kanske. Och sedan är det ju rutin att ge oxytocin, för nu ska ju livmodern dra ihop sig. Men oxytocinet är ju faktiskt obstetrikens ordination. Men glömmer de det så kan man ju påminna. Och numera ger vi det som sagt inte som bolus, utan vi sprutar en milliliter som är standard, 8,3 mikrogram i 100 ml koksalt. Och så får du droppa in under några minuters tid. Och så hoppas vi att vi slipper den här cirkulatoriska påverkan som oxytocin annars kan ge. Sen blir jag då lite noggrann med att dra ner inhalationsgasen så att den kanske hamnar där ner på 0,6-0,7. Just för att minska risken för utrustpåverkan. Vad det gäller då, det som vi är rädda för, det är ju att vi ska hamna i den här situationen att vi har en patient vi inte kan syresätta. Alltså i ett sövningssituation att ett akut kejsarsnitt. Och det finns ju en algoritm för luftvägen som för alla patienter, man kan säga att den skiljer inte mycket, eller egentligen ingenting. För får vi inte ner tuben, då måste vi ju syresätta patienten med mask eller laringsmask eller vad man nu väljer. Det finns liksom inget annat. Och sen är det ju frågan om den patienten, precis som med vilken patient som helst, kan man väcka? Eller måste man fortsätta, för även mammans liv är hotat. Det vanligaste är ju att det är bebisen och det är då man kan hamna i lite vad som heter etiska dilemman där. Men det är ju också så att bebisen mår ju aldrig bättre än vad mamman gör. Så vad det gäller den anestesirelaterade dödligheten så är vi ju faktiskt mycket, mycket bättre lottade nu för tiden. Och tittar man på den här grafen som sträcker sig från 50-talet och ner till 2010-talet så har ju den anestesirelaterade dödligheten gått ner. Den här är från Storbritannien. Och i början så på 50-talet så skyddade man ju inte mammans luftväg. Och sedan så lärde man sig att intubera. Då går grafen upp lite ibland. För det här beskriver man som att det ökade för att man fick intubationsproblem. Och sedan så lärde man sig att hantera dem också, intubationerna, och man fick bättre utrustning. Men sen blev det ju framförallt att man gick över till regionalanestesi i så mycket större utsträckning.
och kunde sluta att inte förena med mammans luftväg och låta henne sköta den själv. Sen finns det ju som sagt, det finns ju anestesirelaterad död till lokal bedövning eller regional anestesi också. Framförallt hade man ju problem med höga doser markarin och sånt som är hjärttoxiskt. Men det tillhörde förgångna förhoppningsvis. Och i vår del, i vårt land så har vi då i princip ingen anestesirelaterad dödlighet heller. Vi är ett litet land och vi har kanske 120 000 förlossningar per år och ytterligare ett antal då som om man ska räkna in totala graviditeterna. Och det man dör i Sverige är det som hör ihop med graviditet är ju framförallt tromboembolism. Även om den här grafen visar mer på vad heter det, preeklampsi. Den tendensen hade man i Storbritannien också för några år sedan. Och då la man in ett kod på att försöka optimera omhändertagandet av preeklamptiska patienter och lyckades få ner dödligheten. Anledningen till att jag nämnde Storbritannien här och föregående graf, det är att man där sedan många år, ja sedan 50-talet, har otroligt fina rapporter om mödradödlighet. Inte som har med det här direkt ansvarsfrågan att göra, utan mer det som vi försöker göra här mer nu för tiden. Att lära av misstagen. Så man försöker samla in alla dödsfall och granska dem och förhöra och läsa journal och se hur, vad kunde man ha gjort annorlunda. Kunde man ha gjort något annorlunda? Och där kan ju anestesi vara inblandad som bidragande till ett dödsfall kanske. Oftast tyvärr är det ju kommunikation som sviker. När det gäller globalt sett, då är det ju blödning som är den stora dödsorsaken. Men i den här delen av världen så är det tromboembolism. Och här i Sverige hade vi då preeklampsi som en dominerande. När det gäller indirekta orsaker så är det fortfarande hjärt-kärlsjukdom som är det som dödar. Det kan ju vara en sjukdom som är känd som man har med sig. Som inte tål den graviditet eller förlossning man genomgår. Det kan också vara att man utvecklar en kardiomyopati. Det är inte vanligt, men finns ju fall av postpartum kardiomyopatier. Det är ju dessutom ganska svårt att, eller peripartum kanske man ska säga. Men jag menar ödem och andfåddhet och ja, det är lite svårt att diffa vanliga graviditetssymptom från hjärtsviktssymptom till exempel om man inte är väldigt alert.